Metropolen, Åsarna. Här har vi både Wassberg och Burman. Nu är det kanske inte så jävla bra ljus, det är sent här. Men, eller ja, sent och sent, det är fan mörkt klockan 3 på eftermiddagen. Men det är mörkt i alla fall och vi är i Åsarna på väg upp till Östersund. Så välkomna till ett nytt avsnitt på helt ny mark. Nu kör vi. Ja, då är det här nya livet i laddstationerna, laddstolparna. Kom hit en liten kort sväng igår och nu är vi här en liten kort sväng igen för vi ska ut och åka en liten sväng. Och vi ska åka och hämta upp min gamla kollegas nya kollega och åka lite skidor här uppe i Östersund. Och ja, jag har väl lyckats återigen med att glömma någonting, så den här gången har jag glömt skidbyxorna för jag tyckte att västen kändes likadan som skidbyxorna. Så ja, men som tur var så hade Maddes kille lite skidbyxor, så att det löser sig så. Man slipper hålla på och spendera pengar i onödan i alla fall, vilket var jävligt skönt. Så det har man lyckats med. Nu ska vi ta och kräma i den här typ bara max 5-6 minuter till. Bara så att vi har lite bättre procent när vi har kommit tillbaka efter skidturen, så vi kan faktiskt köra på värmen också. För den är ju över 20% för det, så att vi lär trycka i lite kraft här. Han inte förvärma batterierna så himla mycket heller, så att det gick ju som sagt inte mer än 80. Igår hade vi 180 kilowatt när vi hade förpreppat batterierna. Men ja, det är ju livet med elbil. Jättekul. Jag förstår alla de här typ älska diesel, riktiga män luktar diesel och sånt där mer och mer. Tjenare, nu är det söndag och det är dags att röra sig mot Orsa Grönklitt igen. Klara och Klaras pappa har bokat stuga där uppe, så det blir mycket skitträning för Klara framöver här. Men jag åker bara upp nu söndag till måndag och sen ska jag jobba. Och sen får väl jag vara hemma i Falun och åka runt lite grann medan Klara och hennes pappa Mats kör massa härlig skidåkning uppe i Grönklitt. Men jag lämnar lite grann tidigare nu än Klara, för hon ska ändå ta en egen bil. Så innan jag får köra ett pass här nu medan det fortfarande är någorlunda ljust ute. Klockan är 12.25 nu när jag lämnar. Jag tänkte jag skulle åka senast 11 hemifrån. Men jag får väl ihop ett litet pass ändå, tänker jag, där uppe. Och jag tar ju med mig pannlampan utifall det blir ett längre pass då. Jag får se hur allting känns med skidor och kropp och knopp och allt det där. Men tanken är väl att det ska gå lite längre pass idag och lite impulser i det. Då har ni lite koll på vad som händer. Och ja, snart är det jul också. Och som jag sa i förra vloggen, in och shoppa loss lite grann på Coxacarry om ni vill. Jag har med mig VM1 Active-bältet nu och tänkte testköra det tillsammans med vätskeblåsan från mitt gamla VR1. Race-bälte, eller nej, jo, det är ett race. Nej, det är rätt bara, tror jag det är. Och sen nya slangen då. Det ska bli skitkul att testa det. Men jag tog även med mig en liten vätskeblåsa så att jag kan få i mig lite energi också om jag vill det, liksom sådär. Så vi ska testköra båda systemen här nu. Får se om jag kommer ihåg att visa lite mer om hur det fungerar och hur det ser ut och så vidare, men då har ni lite koll, så att säga. Så nu tar vi och pausar det här och klipper det grönt. Glider vi ut mot Kallborn för första gången i år. Och som ni ser på pannan här så har jag lampan med mig. För jag kom upp hit så jäkla sent, så att det lär väl bli mörkt innan jag är tillbaka mot stadion och elljuset. Men jag tänker att vi snurrar på lite grann här ute. Blir lite nattpass för första gången i år. Fast det är ingen natt, men det är fint att säga så. Skönt glid idag. Ingen megaglid, men
skönt ändå liksom så här att det man sätter ner i staven faktiskt kommer framåt också. Men vi får se hur det är ute på kallboll. Blev ganska nyligen spårad vad jag förstod. Men 12 av 13 mil spår är öppna. Det kan man inte klaga på. Så. Och sen kolla bredden på det här. Sjukt fint. Ja, för er som kan lite grönklits geografi så är det nu längst ut på kallbollsrundan. 9 kilometer från stadion. Och det börjar skymma så det börjar bli lite mörkare. Men jäkligt trevligt att vara ute. Men helt ensam. Jag har inte sett en enda runt era spåret och inte bakom mig eller någonting. Så att det är lugnt och skönt måste jag säga. Nästan lite så här läskigt lugnt. Men nu ska jag få in lite energi. Ska åka vidare. Får se hur lång tid jag kör idag. Jag tror inte det blir jättelänge. Men en mil till kanske. Lite mer. Ja, där är king i alla fall. Men riktigt mysigt. Riktigt mysigt och skönt att slippa regnet också som var i Falun. Här var det plus typ 5 grader och här är det minus 1-2 i alla fall. Så jättetrevligt. Bra uppgradering. Bra beslut. Snart är det dags att tända igång den här också. Så där då. Jag har fångat Anna lite igen. 15,3 är vi ute på nu. Och det här är vändningen vid vägspåret. Första gången i år jag kör upp för den här och som sagt båltrycket är långt ifrån där det var förra året. Men det går ändå ganska bra. Men nu tänker jag nog leta mig tillbaka in mot stadion. Klara har kommit till stugan så jag tänker åka och möta upp dem och umgås lite i stugan. Och så får Klara hoppa ut i spåret efter mig nu då. Så nu har jag ju krattat manegen så att säga. Så hon får en fin tur. Här, men otroligt jävla nice att vara ute en sväng. Gött med VM1-bältet också. För jag har faktiskt med mig både Jumaras vätskeersättning och en liten softflask med lite energi. Och det funkar faktiskt jävligt bra. Fick plats alltihopa och ingen läckte. Jävligt nice. Men innan man blir kall så är det dags att dra vidare nu. För nu väntar en liten utförslöpa hit. Eller härifrån då. Det var lite jobbigt att ta sig hit än att ta sig härifrån. Men puss och kram. Ses på stan. Hej. Där kommer jag ifrån. Lite finare så här. Sådär då. 1 kilometer från mål ganska precis. Nu ska jag ta och åka hem och säga hej till Klara och lilla Signe. Så Klara ska få hoppa ut här. 23 kilometer tror jag blir typ ganska precis när jag kommer till bilen. Det är helt okej måste jag säga. Riktigt bra, helt okej tempo. Bitvis jättedåligt glid. Bitvis okej glid. Men ja, det räcker för idag känner jag. Försökt köra lite impulser också. Det är på schemat A3-pass idag. Så jag försökt köra lite lugnt om vartannat och lite hårt om vartannat. Sen har jag bara handledspuls så att det blir inte så jävla precis. Men bättre än inget i alla fall. Men nog babblat. Nu åker vi till bilen. Tjena. Hörs. Jävlar vad mysigt det var. Det måste vara nya lyktstolpar det här det var. Så här kan jag inte minnas att det har sett ut. God morgon. En riktigt morgontrött Robban ser ni här. Precis lämnat Grönklitt nu då. Klara och hennes pappa håller fanan högt där uppe och åker skidor. Jag behöver åka och jobba och jag har sovit ruggigt dåligt i natt. Gud. Vi har ju sovit i olika sängar. Jag och Klara för det är trångt helt enkelt. Och Signe har ju då glömt bort att jag sover i andra sidan rummet. Och har de mitt i natten skällt ett par gånger för att det kommer ju en inkräktare här när jag ska rulla runt bara i sängen. Så det var en intressant natt om jag säger så. Och sen är ju de här sängarna kanske inte jättelånga eller breda så att
Och jag är väl inte, eller jag ska inte säga att det är modell större, men ja, det hade inte skadat med lite längre säng och lite bredare säng. Om vi säger så. Eller längre säng är väl inte problemet, utan det är så här uppbyggt träbit i botten där, så man känner sig att man ligger som en liten sardin i en ask. Men nog rantan om det. Fantastiskt kul med lite skidåkning igår. Första passet runt Kallbol och vägspåret och allt sånt där. Och jag är inte alls avundsjuk på Klara och hennes pappa som är uppe där nu. Nej, nej. Det är alltså bara minus 1, 2, 3 grader idag. Strålande sol och fantastiska spår. Så det är väl klart man vill åka härifrån. Eller... jag ska i alla fall hem, göra klart försäljningen på lägenheten idag klockan 14:15, så det känns fantastiskt skönt att bli av med den äntligen, eftersom vi har ett hus och fokusera på. Och sen efter det så är det väl lugnt pass idag, men det är väl dags för intervaller igen imorgon, och då tänkte jag kanske skulle ta dem ute i Korsnäs på spåret där, och så tänkte jag att ni skulle få åka med och se spåret som är gjort nu då. För det ska ju finnas 4,6 km spår, så det jag sa i förra videon, det blev ju dubblerat här tack vare all snö som kom, så att, det känns jävligt nice faktiskt. Det ska bli kul att se hur det ser ut. Nu har det tyvärr regnat lite grann, som ni såg också i början av vloggen, så vi får se hur det faktiskt ser ut när man kommer hem och hur mycket, ja, hur mycket som har försvunnit helt enkelt då. Men det ska ju ändå bli lite minusgrader här framöver och sådär, så hoppas vi på att vi kan ta och åka lite skidor ordentligt så nära hemma. Men nog babblande, nu klipper vi till nästa sak som händer i vloggen. Upp till Orsa och Orsa Grönklitt för att fira lite jul och julledigt. Men jag har varit hemma sjuk här, så att det kanske hörs på rösten också, så det blir ingen träning idag. Och jag testade att skotta i alla fall hemma, så det gick väl fint, men ja, som sagt, högpulsträning kommer inte bli idag, och det blir nog bara en kort liten runda imorgon då det är julafton, så får vi se hur det går. Men bilen är fullpackad i grejer, syns inte så bra här, men hela skuffen är full. Och förhoppningsvis så kommer det bli en fantastisk jul uppe i Orsa Grönklitt som ni ska få åka med på. Ja, och lite sol visar sig här också, och idag är ju också första dagen då det fan om jag har vänt mot ljusare tider, så vad det gör ju en glad i hela själen. Men nu tänker jag nog för mig härifrån bilen, vi klipper till någon skidåkning eller vad det nu kan vara för någonting som blir nästa. Ut och tar ett lugnt och ett pass runt Böllingen. Så jävligt fint. Och det är julafton idag. Men som sagt, jag har varit lite förkyld. Så... ja, men tjena, tjena. Gissa tre gånger vad som hände. GoPro'n dog. Den klarar inte av minus 15. Så mycket kan vi säga. Och jag vill inte krångla med mobilen heller nu när man håller på och kör. Det är ju ganska kallt med minus 15. Och jag skulle som sagt ändå bara ut och ta ett myspass. Oj, det gick jävligt bra i alla fall. Jag kändes
superlugnt och fint och bara sådär, nej men skön tur. Sen minus 15, det känns ju alltid, oavsett hur mycket man klär på sig, men nej, riktigt fin tur, fantastisk jäkla dag, och nu vill jag önska er alla, det blir efterskott eftersom jag är så jävla seg på klippan nu för tiden, men en god jävla jul och god fortsättning får man framförallt säga då. Så tack för denna gång, och jag har väl klippt in så ni får se lite statistik här också. Som sagt, jättefin tur, tog den plattaste av platta, Böllinge myren runt, bara för att man inte skulle ha några konstiga pulshöjningar och sånt där i onödan. Så jag gjorde bra ifrån mig, jag tror Anton Jernberg är stolt, man ska börja lugnt första dagen efter förkylning eller vad man ska säga. Så ja, håll tummarna att det inte blir något bakslag. Känner du igen den här stolen? Måste ju vara så att man är årets julvärd här uppe i Orsa Grönklitt. Ja, vad sjukt lik. Så tur att timmen var lång då. Vad gör du då? Signes ut här lite. Med pengar på banken så köper du hela sniten hotell. Du växlar sida i ja, jag har ju börjat, alltså vi började ju i morse. Och då tyckte jag att det var ju inte bra, så det, så att det här kom ju, hade jag med din chatsbok, då har jag inte kunnat läsa ett dugg. Välkommen till sjukstugan. Som ni kanske hör på rösten så blev det inte så mycket skidåkning för mig. Men däremot, hon som håller kameran nu, hon har fått i några mil i benen så att säga. Jag tror att vi tar och sammanställer din statistik istället, det kan bli lite roligare va? Eller vad säger du? Ja, kanske det. Så glad jag var när man ska åka skidor. Hur många mil tror du att du har då, med pekfingret? Ja, kanske runt 30 skulle jag tippa på. Det borde det vara. Helst ska det ha baserat. Men vi får se. Ja, välkomna till den här vloggen som skulle vara hur mycket skidåkning som helst ifrån Orsa Grönklitt. Och ja, det blev inte mycket alls. Vi är på väg hem nu och vi kommer faktiskt strunta i att vara kvar i Orsa. För att jag är ju, som ni hör, ganska dålig. Så ja, vi tar, åker tillbaka till Falun, kurerar mig för andra gången blir det väl då. Jag tror att det bröt väl ut lite mer efter jag körde mitt lugna pass. Och ja, det är inte jättemuntert nu, men som ni ser, det kommer sol här, genomslag, och jag hade gärna velat åka det här, solskensåkare som jag är. Så ni kan ju fatta hur det här känns för mig, riktigt segt. Men så tur är, har hälften av oss fått åka väldigt, väldigt mycket. Klara har ju fått åkt, jag vet inte vad hon sa, typ 30 mil eller någonting i förra klippen. Vi ska nog ta och klippa in henne lite grann strax, men vänta, vänta, jag kollar på det här. Alltså, kolla vad vackert. Oh lord, och det här ska jag åka ifrån. Ja, fy fan, alltså det här är bland de vackrare dagarna i år. Och jag sitter i bilen. Nej, det är så surt. Jag tror inte det går att säga tillräckligt många gånger, men det är så jäkla surt. Om jag undrar vad det är som låter ovanför, så är det isen som knastrar ifrån taket. Jag antar att jag hörs i micken. Vad tråkigt. Skulle tro det. Får ligga still där då. Ja, vi sitter då. Ja. Fan, där är du bakom alla snövallar. Ja, jag kommer in så. Typ är den alldeles idag. Så att det blir lite träning av det här då. Men alltså, det är ju lika höga vallar som du är hög nu. Ja, de där ja. Ja,
galet. Ändå man ser så bra med vinkeln här, men det man ser ju på lampan att det kommer en del på taket. Ja, precis. Det är kul. Livet med skottning är jättekul. Men det drygaste idag att allting tar 3 gånger så lång tid. Det här har ju liksom tagit typ 35 minuter för att man får ta om och ta om och ta om. Ja, och sen börjar det gå ner mot nollan också så det blir liksom blöt snö tungt. Ja, ja, men det är bara att fortsätta. Ja. Kliv, överlev, ja, fast skotta, ja, kom fram. Ja, då var det lördag kväll här i huset. Och vi har lite fixa kväll näst sista dagen på året. Och här i huset har kört intervaller i stakmaskinen. Så just nu håller han på och åtgärdar lite här. Ska vi se. Tjena. Här står man med tummen mitt i handen och försöker se hur man ska rätta till det här lilla felet. Det gick ju sönder här när jag körde förut och det är dags att börja laga det här, för den här racken har ju gått av här inne i då. Så den ska ju fixas någonstans här inne, men jag vet inte riktigt hur man gör, så man får väl kanske ta och läsa manualen. Se hur man gör. Snygg då innan jag är på att se. Nej, men det här är Klaras hatkärlek. Alltså, de är så fula och med strumpor i också. Ja, men det är så jävla skönt, det är så jävla gubbskönt så att ni anar inte. Så det är ju liksom... Gubbar vet hur man lever livet och det här är ju så, det är liksom ventilation och det är inte kallt på golvet och det är liksom så här lite komfort. Ja, Teva-sandaler, du kommer ha på snart då. Aldrig i livet, aldrig i helvete och inte sen heller, eller vad är det din mamma och Sylvia brukar säga? Ja, exakt så. Nej, nu ska vi bara se hur fan man gör det här då, för det finns ju här i fönstret, här kan jag också läsa. Det blev dyra intervaller i Järnbergsprogram. Exakt. Eller jag menar, jag har fått så jävla utveckling så drog av repet. Fy fan. Som jag använt det så jävla sällan så det har torkat. Ja, exakt. Mer sanning. Ja, precis. Jag törs inte komma. Jag kommer. Men du brukar ju faktiskt vara med där. Mm. Ja, men lycka till då. Tack. Behövs nog. Ja, jag tänker väl ha en liten uppdatering från SkiErik-fixet. Det går åt pipan och det kommer inte bli klart den här veckan om man säger så. För jag måste beställa en ny lina. Alltså det är en liten jävla pisslina. Kostar över 300 spänn plus frakt. Det är helt galet, det är liksom snöre. Alltså hur utlösa pengar kan man ta för en typ, jag vet inte, 10 år gammal maskin. 300 spänn för ett snöre. Alltså det är ju löjligt. Det är ju på riktigt löjligt. Men jag måste få bort det här svänghjulet och lägga ner hela den här maskinen. Och ja. Men alltså ett snöre. Alltså storhetsvansinne. Eller det är bara jag som inte fattar vad saker kostar. Men det är ett snöre. Alltså.